Ja, Sebastian Eriksson som precis har sett IFK Göteborg besegra Falkenberg med 3-1. Är du sugen på att vara med? Ja, absolut. Det är lite vemodigt idag. Jag kan inte spela själv än, så det är lite tråkigt att kolla och inte vara med. Även om jag inte just nu är blåvitt spelare. Berätta om ditt hälsoläge. Ja, jag har precis varit i både i Milano och i Rom, nere i Italien, och träffat två olika professorer och kollat upp knät och försöker få reda på hur det står till. Vad är deras besked till dig? Det ser väl okej ut. Det har dratt ut på tiden, min rehab, och jag hoppas vara tillbaka snart i alla fall, men jag vet inte exakt idag hur länge till jag är borta. Vad tyckte du om dagens match, om vi får ta lite grann om det? Den var okej, tycker jag. Första halvlek var sådär. Kom inte igång riktigt, tycker jag. Det var ett väldigt fint mål, dock i första halvlek. Sen så tände de till, tyckte jag, när det blev 1-1. Och fick in väldigt mycket energi med Sana och Sobralense lite på, som var ute på andra kanten. Och, ja, sista halvtimmen tyckte jag var riktigt bra. Det också spekuleras lite grann i vad du ska göra när ditt avtal går ut i Italien. Hur ser framtiden ut? Jag hoppas ju givetvis få vara kvar nere i Italien. Den liga som alltid har velat spela i och har drömt om. Och just nu vill jag bara verkligen bli frisk. Det har varit nästan 8 väldigt tunga månader nu, och jag hoppas att jag är på upploppet av min skada här och att jag snart kan vara med och spela igen. En passning till dem som undrar om det inte blir fortsatt spel eller spel i Italien, så vad gör du då? Nej, då kommer jag hem till Blåvitt.